Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppsåt. I wake up and the day feels broken. I tilt my head. I'm trying to get an angle. Why is it to say that there are lots of things that I used to be that I am no longer? 'Cause the evening I've always longed for it could still happen. How do I master the perfect? Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det?